Så, Habib Jabor, du vet vad du är åtalad för. Ja. Vad har du själv att berätta kring det här som du känner till? Jag berättade det som stod på förhöret. Jag läser ju inte några polisförhör. Jag har ingen aning om vad du har sagt till polisen. Nej, men jag kommer berätta det som jag berättat på förhöret. Och det som jag minns. Ja, varsågod. Som jag minns den dagen. Som vanligt vaknar jag upp, äter frukost. Som ni ser på kameran, jag går ut. Vilken tid jag går ut. Och under den tiden när jag är ute, jag är hos en vän. Jag minns inte exakt vad jag gjorde. Jag kanske varit hos en vän, varit på någon affär. I alla fall det jag minns att jag varit på, att jag varit hos någon vän. Ni ser den tiden jag kommer hem. Jag taggar porten. Och jag kör med farsans bil ut. Och när jag kommer hem. Jag parkerar bilen och går jag mot porten. Bakom vår byggnad åt sidan finns det ett tak med bänkar under. Jag vet inte om det var där eller vart det var exakt. Det är en eller flera personer. Jag vinkar till dem. Som jag alltid gör när jag ser folk på restaurang. Jag taggar porten. När du taggar porten öppnas i cirka 25-30 sekunder som jag räknat ut. Jag går in, jag väntar på hissen. Jag har telefonen uppe som sagt. Jag håller på att skriva med han som ska plocka upp mig. Med en vit Audi. Jag vill inte säga några namn. När dörren öppnas eller rycks så kollar jag bort. Och blir lite överraskad av vilka som kommer in. Jag går in i hissen. Och som man ser på kameran går andra folk också i hissen. Jag bor på våning 4. Jag trycker på knapp 4. Sen går jag hem, byter om. Jag minns inte exakt vilka som hängde med mig upp, hängde med mig in. Vad som hände där uppe minns jag inte. Om någon hängt med mig upp, har någon väntat i rummet. Jag har bytt om, jag brukar gå runt i köket, gå på toa. Under den tiden har jag inte vetat vad som har hänt. Jag var uppe en kort stund, så det gick rätt snabbt. Sen går jag ner för trapporna. Som ni ser, jag tar snabba steg också för att han väntar på mig där nere med vit Audi. Jag hoppar in i Audin, vi kör ut från min parkering. Precis när vi kör ut från parkeringen blir vi stoppade av polisen. De tullade igenom oss. Ingenting, de släppte oss. Föraren skulle köra en vän från annat område till stan. Efter det åkte vi till Malmö. Mycket mer har inte hänt. Alltså, jag har klarat en stor fråga. Ja, tack. Vi har ju pratat en del om Fredrik Bööks väg 13. Och det är den adressen du pratar om nu också när du berättar. Ja. Ja, det är där du bor. Ibland är jag där, men jag är inte skriven där. Nej, okej. Vilka mer bor där? Familjen tror jag. Och familjen, vi har ju hört din syster här innan. Ja. Ja. Vilka är det som bor där? Vilka är familjen? Det är mina föräldrar och syskon. Okej. Är det Hatem? Är han skriven där så bor han där. Ja, men det är en bror till dig. Det är en bror till mig, ja. Ja, okej. Hanan är din syster? Ja. Ja, okej. Ja, och mamma och pappa bor där också. Ja. Och så ett par småsyskon till. Ja. Okej. Den här dagen, du sa att du vi såg när du gick ut. Ja, på kameran.
Ja, på kameran. Jag tänker bara att vi tittar lite på de här bilderna. Kan vi liksom... Och nu tar jag sidan 203 i det protokollet som jag har kallat för PM och granskningsprotokoll. Jag ska se om någon annan vet vad det är för aktbolagnummer. Är det i förhöret med Habib? Nej, det är det inte. Det är från de här stillbilderna från ärendeanalysen. Bilderna. Ja, det är den... Vilket datum är det på? 9 februari. 9 februari. Ja. Just ska vi se. Vilken sida är det? 283. Så jag hittar vilket nummer. 12. Ingen som vet vilket nummer det är? Jo, det är aktbilaga 246. 246, tack. Vi kan börja på sidan 208. Nu ska vi visa från den. Ja, precis. Här är en lite mörk bild, men det är klockan 13.28 den här dagen. Känner du igen att det är dit bilden som går ut där? Ja, det ser ut att vara jag. Det liknar, mig. Var tar du vägen efter det? Är det när jag går ut då, tror jag? Ja, det är 13:30 på dagen. Ja. Ja. Ja, jag går ut mot parkeringen, tror jag. Okej. Okay. Och jag tyckte du sa att du åkte och hälsade på någon, att du hälsade på någon kompis. Ja. Ja. Var är det någonstans? Det är runt Vilan, Charlottesborg, i det området. Jag minns inte exakt vart det var. Nej. Jag tog en runda i stan också innan jag åkte dit. Okej, okay. Runt Vilan, Charlottenborg. Mm. Om jag inte minns fel så ska din mobiltelefon ha gått upp på en mast som heter Charlottesborg 300 grader klockan 14.03. Kan det stämma att du var där vid tvåtiden? Ja, det stämmer säkert. Ja. Okej. Okay. Vem är det du träffar där? Jag träffade ett par kompisar. Jag minns inte exakt vilka det var. Nej, okej. Okay. Jag har sett att Mohammed Temeisa, han går också upp. Hans telefon går också upp mot samma mast. Där på runt 3-tiden på eftermiddagen. Okej. Okay. Är det någon du träffar den dagen? Jag minns inte. Mycket möjligt jag har träffat på. Alltså hälsat, åkt förbi eller någonting. Alltså det är inget så. Hur känner du honom? Jag känner honom ett tag tillbaks. Ja, kan du beskriva? Jag vet inte exakt hur vi lärde känna varandra, men vi känner varandra. Okej. Okay. Kan du beskriva er relation? Hur ska jag förklara en relation mellan två killar? Jag tänker, är ni kompisar? Vi är kompisar, vi är vänner, ja. Ja. Hur ofta träffas ni? Ja, han är ute just nu, men vi träffades varje dag när han var ute. Ja, jag tänker, såklart, han är inte ute nu, men då under sommaren... träffades varje dag, ja. Träffas varje dag? Ja. Så då är ni ganska bra kompisar, om jag förstår det. Vi är ganska bra kompisar, ja. Ja, okej. Okay. Känner du Gabriel Everman? Jag känner honom, ja. Känner honom? Mm. Mm. Hur ser, och nu är det samma fråga där, hur ser er relation ut? Vi är kompisar, vi är vänner. Ja, och förra sommaren då, hur ofta träffades ni? Ja, vi träffades ofta. Jag vet inte om varje dag, men vi träffades ofta. Vi träffades ofta. Varje vecka? Jag vet inte.
Det var att bara jag och han som träffades. Vi är ett umgänge som vi umgås och chillar. Mm, okej. Okay. Så ja. Ja. Så att kanske inte varje dag, men i större sällskap någon gång i veckan. Kan jag förstå det så? Stämmer. Mm. Och Mahmoud El Yassir? Nej, samma sak med han. Och vilket av det är det då? Hur ofta? Alltså så som jag känner Gabriel. Ja. Känner jag Mahmoud också. Umgås i större sällskap? Ja. Varje vecka? Ja. Förra sommaren? Ja. Mm. Okej. Okay. Och hur länge har du känt Gabriel Everman på det sättet? Nej, jag vet inte exakt det. Jag har inte räknat ut. Nej, jag förstår, men och jag behöver ingen exakt uträkning heller. Jag tänker mer om du kan uppskatta om det är månader eller år. Eller... Ja, det är något år. Det är något år? Ja. Mm. Och hur ser det ut med Mahmoud El Yassir? Nej, samma med Mahmoud. Ja, okej. Okay. Mm. Den här dagen, efter att du hade varit på... vilan eller Charlottensborg. Ja. Vad är det som händer då? Inte mycket, vi umgås bara. Ni umgås? Och kompisar. Mm. Och sen har jag ju sett att du att du kommer in här på sidan 209, nu är det stillbilder som jag visar och de är ju lite svåra att se. Men nu är du här uppe vid dörren precis. Jag kan ta... Ja, exakt. Ja, här på sidan 210 så är det ju så optimalerna. Ja, på 210 så är det stillbilder i alla fall. Är det du som står där vid hissen? Det är nog jag, ja. Ja. Och då är klockan 16:11:14 och sen så 16:11:27 så öppnas dörren och det kommer in en annan person som jag påstår är Mahmoud El Yassir. Mm. Det ser ut som att du håller en telefon i handen där och du var inne på det själv också när du pratade fritt. Det ser ut som att jag är inne på telefonen, ja. Ja. Men vad var det du hade kontakt med där? Jag vill inte namnge några vem jag hade kontakt med. Nej, du kanske kan beskriva. Det är ingenting jag vill beskriva heller. Nej. Om ni har haft min telefon så borde ni se själv vilka jag haft kontakt med. Okej. Mm. Och så kommer ju Mahmoud El Yassir och påstår jag Gabriel Everman, om hon tittar på sidan 212. Nu hörs inte du i mikrofonen. Ja, förlåt. Mest på inspelningen. Ja. Om man tittar på sidan 212 så ser man siluetten av två personer där. Ja. Ja. Och så har du ju beskrivit här att förra sommaren så umgicks du med Gabriel Everman och Mahmoud El Yassir. Ja. Ja. Vad tänker du när de kommer in i... Jag har telefonen fortfarande uppe när de är på väg in. Ja. Så jag går in i hissen. Jag blev rätt överraskad när de kom in. Okej. Okay. I hissen. Mm. Vad säger de? Ja, jag missar inte exakt vad de har sagt. Det är svårt att minnas. Det är svårt att minnas. Ja. Mm. Men jag tänker att det är ju kompisar till dig. Och de kompisar till mig, ja. Dyker upp. På din bostadsadress? Ja, det brukar hända. Ja. Det är inga konstigheter. Okej. Okay. Den här dagen hade ni pratat innan? Nej, faktiskt inte. Nej. Du hade inte träffat dem på... Nej. ...vallan? Nej. Nej. Och den ser man ju. Det har vi ju sett på filminspelningen också. Att ni går in i hissen tillsammans. Jag ser det på sidan 215 när man är på väg in i hissen. Och du åker också upp. Var tar ni vägen?
Jag går hem. Mm. Och Mahmoud och Gabriel då? Jag tror det hänger med upp, men jag vet att de bägge hängde med upp. Du tror att de hänger med upp? De hänger med upp, men jag vet att de bägge kom in i lägenheten. Jag har svårt att minnas det. Mm. Okej. Okay. När du berättade spontant innan så sa du att jag har inte berättat de följde med dig upp. Jo, när du inledde förhöret så berättade du att du träffade två personer som följde med dig upp. Jag följde med upp till fyrans våning. Okej. Okay. Så om det kom in i lägenheten vet jag inte. Det vet jag inte riktigt om det kom in i lägenheten. Och gick snacket där mellan er? Det här är ju personer som du känner. Ja, nej, det är vanligt snack. Mm. Vad gör du, allt bra? Vad händer? Inget, alltså, inget speciellt så. Fråga mig vad jag ska göra kanske. Om jag minns rätt. Mm. Så jag att jag ska upp och byta om. Och träffa en kompis. Okej. Okay. Nere i parkeringen. Berättade de inte vad de gjorde hos dig då? Nej, det gjorde de inte. Nej. Sa de vad de hade gjort innan? Nej. Nej. Och du tyckte inte det var konstigt att de dök upp hemma hos dig där spontant? Det är inget konstigt. Vänner brukar dyka upp hos mig. Ja. Och det är Mahmoud och Gabriel vi ser på bilden. Det är de som åker med upp i hissen. Jag vet inte. Bilden är inte 100%. Så jag tycker de själv ska berätta om det var de i hissen eller inte. Ja, fast jag tänker att du bekräftar ju detta underförstått nu när jag pratar med dig. Du att det är vänner och du är inte förvånad när de dyker upp. Ja, men jag kan inte se 100% att det är de ju. Nej. Så minns du lite vad ni hade pratat om? Vadå? Du sa att ni pratade bara vanligt snack. Ja. Och då låter det ju som att du minns att du har pratat med dem. Det har varit vanligt snack. Det har inte varit något speciellt snack alltså. Nej, okej. Okay. Ja. Du tycker att de ska få berätta själva? Ja. Ja. Och så sa du att du minns inte om en eller båda följer med. Ja. Nej. Och vad händer uppe hos er då? Ja, jag vet inte om bägge var uppe eller om det var en som var uppe. Jag går upp i alla fall, jag byter om. Jag går säkert till köket på toa. Och jag är klar. Och han skriver till mig att han är nere i parkeringen. Jag går ner och åker i den vita Audi. Mm. Vad gör Gabriel och Mahmoud under tiden? Jag hade ett koll på dem, vad de gjorde under tiden. Att de var i, antingen om ena var i trappan eller om ena var i lägenheten. Jag hade inte koll på, han satt säkert. Om en var hos mig inne i rummet, han satt säkert på sängen eller soffan. Mm. Mm. Jag väntade på att hänga med mig ut. Okej. Okay. Ja. Hur? Vi har ju pratat här och senare. Det ser ut som att att Gabriel och Mahmoud har någonting under armen när de går upp i hissen. Ja, vad är det för något? Ja, tänkte, det var min fråga till dig. Vet du vad det är för någonting? Jag vet inte vad det är. Ni påstod från början att det var ett vapen. Ja. Så jag vill fråga er om ni hade rätt eller inte. Ja, det vet inte jag. Nej, jag vet inte heller vad det var. Nej. Sen berättar ju Hanan i sitt förhör att i sitt polisförhör att hon tvättar två olika jackor. Är det någonting som du ser? Som jag ser vad? Som var i tvätten? Jackorna. Vad skulle jag se jackorna, menar du? Ja, kanske det de har under armen när de åker upp i hissen. Det är min teori. Ser inte du det när du åker hiss med dem? Mm, jag har inte märkt till det faktiskt. Nej. De höll säkert någonting med, jag minns inte vad det var. Okej. Okay. Ja. Och primecrime.se. De här
Du sa att du vet inte om det är en eller båda som är med inne. Ja. Lånar du ut några kläder till någon av dem? Jag tror det. Jag tror jag lånar ut en tröja. Mm. Vem är det du lånar ut tröjan till? Jag kommer inte ihåg riktigt om det var Mahmoud eller Gabriel. Nej. Hur kan det komma sig? Att jag inte minns? Mm. Det kan vara länge sedan. Ja. Jag glömmer saker snabbt. Okej. Varför? Jag tänker den här dagen, den 3 augusti, det är en sommardag med fint väder. Vad är det som gör att du behöver låna ut en tröja? Det kanske du minns. Ja, alltså det kan ju vara skyldigt på sommaren med t-shirt bara också. Mm. Man kan ju frysa till lite och man kanske behöver en tröja ifall. Ja. Det är ju inte någon av dem som har t-shirt på sig när man går in i hissen. Utan det är långarmade tröjor. Så jag bara, vad är anledningen till att du lånar ut en tröja till av dem? Ja, jag tror jag sagt i förut också att vi kom fram till att jag kom fram till att jag inte behövde den tröjan eftersom den var stor på mig. Förlåt, jag hörde inte det sista. Du behövde inte tröjan eftersom... Jag behövde inte den tröjan för den var stor på mig. Okay. Så tror jag att jag sagt det förut. Mm. Och vem är det som får den då? Jag minns inte riktigt om det var Mahmoud eller Gabriel. Minns inte. Nej. Mm. Okej. Okay. Där är ju en svart påse som vi har sett sen att Hanan har bär ner till tvättstugan. Var kommer den påsen ifrån? Den kommer från high-end-affären. High-end? Mm. Det är den svarta påsen som polisen sen har i beslag. Ja, om de har den i beslag, ja, då är det nog den. Jag har visat foton från polisen som är på en svart påse i beslag. Ja. Från er. Ja. Mm. Jag kan se om jag kan ta fram detta. Ja, så vi pratar om samma påse. I protokollet som är daterat den 26 januari. 243. Lagnummer. Ska vi se här. På sidan 130 så finns den. Jag får leta. Jag tror vi ska göra så efter närmaste paus att vi mejlar över samtliga aktbolag till åklagaren så du kan notera vad vi har för aktbolag. Ja, så att absolut. Man kan hänföra sig till. Under tiden får jag leta igen. Det är 243. 243. Mm. 243 och sidan 130. Ja, nu visar jag då en svart påse med, som det står high-end på. Ja. Ja. Och den togs i beslag hemma hos er. Ja. Det är den påsen som Hanan har när hon går och tvättar. Jag vet inte, jag hängde inte med ner till tvätten. Du hängde inte med ner till tvätten? Nej. Nej. En stillbild på henne. Och nu är jag i det protokollet som är daterat den 9 februari. Det är det samma som vi var på innan? Eller? Ja. 246.
Och sidan 230. Där är den papperpåsen. Du igen den. Jag ser inget tangentmärke härifrån. Nej, inte därifrån. Hon har beskrivit den i sitt polisförhör. Som en high-end-påse. Nåja. Den här tvättningen. Mm. Vad är det? Vad kan du berätta angående det? Och vad? Annan blir enligt uppgifter i henne polisförhör ombedd att tvätta. Mm. Hon nämner att det är du som ber henne. Okej. Mm. Och hon berättar att hon tvättar två personers kläder. Och det är två personer som kommer till lägenheten den här dagen. Mm. Mm. Vad vet du om det? Det jag vet är att flera personer bor i den lägenheten. Så det kan vara vems kläder som helst. Och den dagen tror jag inte att jag hade gett henne någon uppgift om att tvätta några kläder. Du tror inte det? Nej. Nej. Jag brukar säga till henne att tvätta kläder. Men om det är just den dagen kommer jag inte ihåg om det var jag har sagt igen eller inte. Du kommer inte ihåg dig? Nej. Nej. De här uppgifterna som hon lämnar i polisförhöret att det är okända personers kläder som hon ska tvätta. Var har hon fått de uppgifterna ifrån? Vet du det? Jag vet faktiskt inte. Nej. Tänker, hur kommer det sig att hon säger att det är du som ber henne att tvätta? Och ber henne att tvätta just de kläderna? Hon har ändrat sina historier väldigt många gånger så jag tror bara att hon har hittat på saker i sina förhör. Okej. Vissa grejer som hon har sagt, hon har inte vetat ens vad det betyder eller vad hon har svarat på. Hon vet inte vad hon har svarat på ens. Hon har inte förstått frågorna ens för det första. Okej. Okay. Ja. Hur är din och Hannans relation? Jo, vi har en bra relation, vi är syskon. Ja. Ingen ovänskap? Nej. Nej. Där finns ett snapsamtal om man tittar. Ja, vi kan börja med att fråga dig, tänker jag. Din telefon, den som polisen har tittat på. Man har gjort en sån här brukaranalys på sidan 32 i telefonprotokollet. Någon som vet vilket aktiebolag det är? Där är det ifrån. Förlåt, det är från den 2 februari 2022. Den 2 februari. Jag tänker att jag ska bara titta på telefonnumret där, 070. 0389046. Förlåt, sidan 32. Sidan 32 sa du den. Ja. Där är gjort en brukaranalys på det telefonnumret. Då tänkte jag fråga dig om det är ditt nummer. Den luren. Det som tog i beslag, ja. Det är min telefon. Ja, och den är kopplad till Swish också, det telefonnumret. Ja, det är nog den. Ja. Jag tänker då behöver inte jag läsa upp uppgifter ur den brukaranalysen om det är så att du känner igen numret som är, det slutar på 9046. Ja. Där har man tittat på din telefon. Crimecrime.se.
Ja. Gjort en sån här telefontömning. Och på Snapchat så ska du ha ett användarnamn som är Habbe2. Känner du igen det? Möjligt. Jag har haft olika Snapchat-namn. Så... Ja. Ja. Okej, okay, då... Då tittar vi på den här telefontömningen. Och då är det ju den telefonen som är tagen i beslag. Nu är jag på sidan 277 i samma i telefonprotokollet. Okej, 277. Mm. 47. Eller 77. 277. Ja. Och då har polisen granskat telefontömningen på sidan 279. Och så har man noterat att du på Snapchat så har du ett användarnamn som är Habbe2. Det är ju din telefon man har tittat i då. Okej. Okay. Ja. På Instagram så heter du Habbe med 2A, 2. Och sen är det en iCloud som habbe16@icloud.com. Och Apple ID habbe16@hotmail.com. Känner du igen de här uppgifterna? Ja. Ja. Och här framgår också att du är kompis med Mohammed Temesa. Att han ligger i dina telefonkontakter. I alla fall så är där ett Snapchat-samtal. Det är en samtalslista på sidan 280. Ska vi se här. Förlåt, inte Snapchat utan ett meddelande på WhatsApp skickas. Nu är jag på sidan 282. Klockan 17. Meddelande på WhatsApp som sker mellan Hanan och Habbe. Då skickas det ett meddelande på WhatsApp mellan er 17.03 dagen här den 3 augusti. Vi har inte kunnat få ut information om vad det innehåller, men minns du vad det meddelandet gick ut på? Ursäkta, var har vi den här uppgiften? Ja, där ja. Ja. Det är på översta meddelandet, det är ja, den tidsangivelsen ja. Som... Översta meddelandet. Ja. Vad sa du? Vad som sker mellan mig och Hannas ja. Meddelande på WhatsApp? Ja, vad är det för meddelande som skickas mellan er? Står det inte här eller? Nej, det står inte. Jag kommer inte ihåg faktiskt. Du kommer inte ihåg? Nej. Hanan säger ju att du ringer henne också. Och... frågar om hon har bokat tvättid eller ber henne boka tvättid. Jag brukar ringa och fråga. Ja, gör du det den här dagen? Jag kommer inte ihåg om jag har gjort det den dagen. Nej. Ber du henne om tvättning av de här killarnas kläder överhuvudtaget den här dagen? Nej. Nej. Hur kommer det sig att hon lämnar detaljerade uppgifter på hör om att du har gjort det? Jag vet inte. Nej. Brukar ni tvätta andra personers kläder i er familj? Nej. Nej. Nej, det brukar vi inte göra. Då sticker ju detta ut lite grann. Hur? Ja, att Hanan bokar tvätttid och sen tvättar andra personers kläder. Och det är inte bara andra personers kläder utan det är dina kompisars kläder. Hur får hon reda på att hon ska göra det här?
Som sagt, jag har inte gett någon uppgift om att tvätta kläder. Så jag vet inte hur hon kommit på att tvätta kläder. Nej. Vilka grupper är du delaktig i på Snapchat? Jag är delaktig i några grupper. Mm. Kan du berätta vilka det är? Jag tror nog det stod på protokollet vilka det är. Jag har ju... Nu är jag i en tilläggsprotokoll 1 som är den 7 mars. Nej, förlåt. Det var en annan fråga jag hade där. Vi går tillbaka till telefonbilagan. Så är det på sidan 313. Den var ju daterad den 2 februari. 313, det var den vi befann oss i nyss. Ja. Alltså, bilaga 242. Mm. Det har ju förekommit i det här ärendet hemlig dataavläsning. Och då har man kunnat se... Få uppgifter från Snapchat angående vissa grupper. Och då är det en grupp. På sidan 313 så har polisen gjort, det börjar på sidan 312 egentligen, men polisen har gjort en sammanställning av Snapchat-grupper och sen så har man en förteckning på sidan 313. Och då är det någonting som heter Fallan-nätverket och så är det liksom ett eller Fallan-verket, men det är ett nät, spindelnät framför. Och så ser man att det är en person som har användarnamn Habbe2 och det har man kopplat till dig, Habib Jabour. Och sen så är Mohammed Temeisa medlem där och även Gabriel Everman. Vad är det här för grupp? Det är en Snapchat-grupp som alla vanliga människor har. Okej. Okay. Det är inte riktigt alla vanliga människor, för det är ju inte... det här är ett 20-tal medlemmar. Ja, ja. Det är 20-tal kompisar. Ja. Vad går den här Snapchat-gruppen ut på? Den går ut på att skicka roliga saker, skicka på vad man gör, skriva till varandra. Okej. Jag hoppas att ni kunde bevisa vad som finns på gruppen så hade ni skrattat lite åt det. Polisen har noterat att det står så här. Var är vi nu? På sidan 312 har polisen gjort en sammanställning över de här grupperna. Och så står det i följande PM redogörs för Snapchat-grupperna Schallan-nätverket och Span på Span. Källmaterialet som ligger till grund för följande HDA från Mohammed Temeisas telefon och telefontömning av Gabriel Evermans telefon. Vidare har information från respektive alias-konto i de aktuella chattgrupperna begärt ut från Snapchat. Då skriver polisen, det finns ingen dokumenterad kommunikation i gruppen Schallan-nätverket som pekar på brottslig verksamhet. Detta innebär nödvändigtvis inte att det inte diskuteras brottslig verksamhet i gruppen då den dokumenterade kommunikationen är begränsad. Det som däremot framgår är vilka alias medlemmarna i gruppen har. Gruppen har 24 medlemmar. Via Snapchat har 20 av medlemmarna med stor sannolikhet identifierats. Samtliga kända medlemmar förutom 2 är kända av polisen sedan tidigare. Men så polisen har ju noterat att här, man har inte sett någon diskussion om brott. Nej, precis. Vad har ni gemensamt i den här Schallan-nätverket-gruppen? Ja,
Till exempel som jag skulle komma hit idag, jag skrev kanske i gruppen vilka ska med till Malmö. Okay. Typ sånt här skriver vi. Om någon skulle vilja gå och äta ute, skriver man där. Vem vill hänga med äta? Vem vill hänga med att träna? Sådana här saker skriver vi. Kompisrelaterade. Man bestämmer möten och så vidare. Ja, möten och möten. Man bestämmer ju när man ska gå och träna, när man ska gå och äta med någon. Ja, okej. Okay. Sådana här saker. Den är där en grupp på Snapchat som heter Span på Span. Sidan 314. Och då så ser jag ju liksom ingressen ut så här, att det är en förbudsskylt, en gris och så något som ser ut som en polisbil. Vad går? Och så ser man att du är medlem här, Habbe 2 och Mahmoud Eliasir, Gabriel Jörman och Mohammed Temesa. Vad går kommunikationen ut på i den här gruppen? Jag vet faktiskt inte, jag bara är med i gruppen. Jag hänger med där. Det jag ser bilder på polisbilar. Inget annat. Mm. Är det som namnet låter, att ni spanar på polisen och talar om var polisen befinner sig någonstans? Eller att man gör det i den här gruppen? Nej, inte att man spanar på polisen. Det är typ span på span. Jag vet inte vad det menas riktigt. Jag är bara med i gruppen och det enda jag ser är någon gång bild på en polisbil. Okej. Okay. Mm. Man talar om var polisen befinner sig på olika ställen i Kristianstad. Jag vet det. Det är, som sagt, jag ser bara en bild på en polisbil. Sen var den befinner sig, vet jag inte. I samma promemoria så har polisen sammanfattat så här. Var är vi nu? På sidan 312. I gruppen Span på Span framgår det tydligt vad för typ av kommunikation som förs. Kommunikationen kretsar mycket runt att kartlägga poliser och polisiära fordon där medlemmarna i gruppen uppmärksammar, observerar och varnar övriga medlemmar om polisiära förehavanden i realtid. Gruppen har 49 medlemmar, 19 av medlemmarna i Span på Span är även medlemmar i gruppen Själva-nätverket. Känner du igen beskrivningen av polisen på den här Span på Span? Är det någonting som du har noterat också? Nej, 49 medlemmar tycker jag är för mycket. Okay. Jag är inte med i någon grupp som har 49 medlemmar. Jag tänkte mer på vilken kommunikation som man har i gruppen Span på Span. Jag vet faktiskt inte. Vet. Jag hade en fråga till här. När fick du reda på att det hade skett en skjutning på Gamlegården? Mot kvällen. Mot kvällen? Mm. Sent på kvällen. Samma dag? Ja, vad hade hänt? Okej. Okay. Ja. Märkte du någonting runt om i stan? Innan jag åkte till Malmö märkte jag att det var poliser ute, ja. Ja, du sa att polisen stoppade. Jag frågade även polisen när jag blev stoppad. Ja. Ville de inte berätta vad som hade hänt? Okej. Märktes det någonting annat då? Du blev stoppad av polisen. Såg du fler poliser i stan? Jag såg fler poliser i stan, ja. Helikopter? Säkert. Mm. Var har Gabriel Everman och Mahmoud Eliasir varit när de kommer hem till dig? Jag har faktiskt inte frågat dem var de har varit. Varför gör du inte det? Det angår inte mig var de har varit. Nej. Det här
här är ju en nyhet som sprids ganska omedelbart och läggs ut på sociala medier att det har varit en skjutning på Gamlegården. Mm. Mm. Men du får inte reda på det förrän på kvällen, säger du? Nej. Nej. Är det någon som hör av sig till dig och är orolig? Det är någon som hör av sig till mig, såg jag nyss på protokollet, ja. Ja. Vem är det då? Ja. Jag tror det är en kille som sitter inne och hörde av sig till mig. Okej. Okay. Mm. Så sa du att det är en kille som... En kille som jag har suttit med tidigare hörde av sig till mig. Jag såg ju på de här bilderna när du lämnar sen. Mm. Så åker ju Gabriel Leverman och Mahmoud Deliazir ner i hissen. Mm. Mm. Och du tar trappan. Mm. Hur kommer det sig? Jag hade bråttom. Du hade bråttom? Mm. Mm. Och så ser man att du har bytt om från långbyxor till shorts. Mm, jag säger just att jag kan få byta om. Ja. Var gör du det någonstans? Var? Ja. Hemma. Hemma. Mm. Är du tillsammans med Mahmoud Deliazir och Gabriel Leverman när du gör det? Någon av dem är med. Men jag vet inte riktigt vem. Mm. Tycker du inte det är märkligt att du lånar ut en tröja för att det är kallt samtidigt som du tar på dig shorts? Nej, för jag skulle åka bil, tror jag. Jag skulle åka till Malmö. Ja. Det är från person till person. Jag kan vara en varm person. Jag kan vara en varm person på sommaren. En annan person på sommaren kan frysa. Det är helt olika. Mm. Vad hade Gabriel och Mahmoud på sig när de kom till dig? Kommer du ihåg vilka kläder de hade? Det är det jag ser på kameran, de hade på sig. Mm. Det är det du ser på kameran. Mm. Kan du beskriva minnet? Nej, faktiskt det är svårt att minnas. Det är svårt att minnas? Mm. Mm. Det ser ut som att Mahmoud har svarta byxor på sig. Minns du det? Ja, alltså är det inspelat så är det svarta byxor. Så jag vill inte dra några slutsatser om det är lila byxor eller om det är svarta. Det är någon annan färg än vad det är på filmen. Är det någon som har med sig en keps och en sail racing-jacka? Det lär jag inte märke till. Nej. Och kommer det säga att han lämnar de uppgifterna i förhör sen? Vi har kepsar hemma. Ja. Mm. Men att hon tvättar bara deras kläder. Ja, då vet jag inte vad hon har sagt förut. Nej. Okej. Okay. Jag stannar där, tack. Något av målsägande beträderna som har någon fråga? Nej. Ja, tack. Jag får svara en fråga. Ja, tack. Han för skolutbildning. Minns jag rätt, han har berättat till mig att hon har gått på särskolan. Och minns du vilken ålderskurs hon gick eller vilka klasser hon gick i särskola? Det var på Södra sportgymnasiet mellan... Jag har svårt att minnas det, men jag vet att hon har gått där. Jag tror hon kan själv berätta. Alltså, är det någon sorts hjälpklass? Eller? Det är någon sorts hjälpklass som man får hjälp. Ja, då kan vi fråga henne sen kanske. Ja. Men du, jag vet inte, nu har ju åklagaren, jag hoppas att tingsrätten också har grepp på de här tiderna. Men jag kan väl ändå ställa någon fråga så att det blir utrett. Om jag har datakommunikationen här. Thank you.
primecrime.se. Du säger att det är en tagg som man öppnar dörren med till in till huset. Ja. Och sen sa du, hur fungerar det då om man taggar dörren? Ja, om man lägger taggen på där själva taggrejen, dörren öppnas av sig själv. Ja. Hur då alltså? Kan du beskriva hur den öppnar sig? Bredvid dörren finns en kvadrat eller fyrkantig grej som ser ut som en tagg. Det visar sig att du ska lägga taggen där. Lägger jag taggen där så öppnas dörren av sig själv utan att man behöver dra i den. Ja, och stannar dörren sen då? Dörren stannar mellan 25-30 sekunder. Okej. Okay. Kan man koppla in mig här på datorn? Jag försökte höra, ska du säga. Så. Ja, så var bra. Tack. Man kan ju se här på i det här ja, som det huvudprotokollet kallar jag ju det, men sidan 209. Det är då i bilaga 246. Då är ju klockan 16:11 och sekunderna är 06. Mm. Då har dörren redan öppnats lite eftersom du går in. Exakt. Så du har väl... När tror du att du har taggat själva dörren här? Det måste vara någon sekund innan. Någon sekund innan? 2-3 sekunder innan. Ja. Och sedan står du vid hissen och då har sekundantalet blivit 14 på sidan 210. Är dörren öppen eller är den stängd? Det är fortfarande öppen. Fortfarande öppen. Och sen är det sekundantalet 15 och sen ser man sidan 211. Då har sekunderna blivit 27. Mm. Så det har gått mer än 20 sekunder från det att du taggade dörren. Ja. Om du försöker granska dörröppningen här. Är det dörrkarmen man ser den personen hålla i liksom, eller handtaget här? Ja, precis. Det är dörren. Ser det ut som att den håller på att gå i stängning nu då, dörren? Ja. De tar tag i den och så kommer de in. Och du tittar mot. Visste du att det skulle komma hem folk till dig? Nej, det visste jag inte. Nej. Men det är vanligt att folk kommer hem till dig? Det är rätt vanligt. Kommer du ihåg när du hade ditt första polisförhör? Vilket datum det var? Jag kommer inte ihåg. Om det var nära anslutning till... gärningen eller om det hade gått viss tid? Det hade gått en viss tid, lite mer än en månad hade det gått. Ja. Jag tror det är den 14 september. Det blir anhållen. Man tittar, 13 september blir du anhållen. Mm. Hur gick det till när du blev gripen av polisen där? Eller hämtade till förhör? Jo, det gick lite hetsigt till. På vilket sätt då? Att dörren bankades 3 gånger högt. Och jag går upp från sängen. Jag ställer mig utanför dörren en bit ifrån. Alltså där man kommer in i själva lägenheten. När jag kollar att det är polisen. Jag lägger mig ner på marken. Min mamma kommer ut från sitt rum. Polisen... Ett springer men går lite hetsigt och tar in min mamma mot väggen och tar ner henne. Så att polisen gör någonting fysiskt, de lägger ner din mamma på golvet eller? De lägger ner henne på golvet och Peppa sprayar henne i ansiktet. Ser du detta? Jag kan se det när jag ligger ryggen mot mamma, jag kollar sådär. Polisen låter mig kolla när jag försöker se. Är han hemma då också? Eller? Han är hemma då, ja. Tror du att hon uppfattar vad som hände med mamma? Nej, hon måste ha hört ljudet av vad som har hänt med mamma. Och min andra lilla syster låste dem in i ett rum. Lät inte henne gå ut från rummet. Ja, men det räcker så. Det är mamman jag tänkte på. Hon blev på något sätt konfronterad med polisen. Ja, precis. Men du, hur förvarar du din tvätt? Smutskläder och sådär?
Det är sådana här påsar som jag har sett på protokollet. Jag har alltid sådana här påsar. Så jag vill inte Vem? Och var förvarar du de tvättpåsarna? Vilken plats i lägenheten? Det är i mitt rum och ibland i hallen. Jag lägger den där. Och sen säger du att jag tvättar du själv eller? Brukar du gå ner i tvättstugan och tvätta dina Nej, kläder? Nej, jag brukar inte gå ner. Det är antingen mamma eller mina syskon som går ner och tvättar. Och sen sa du väl att du ber dem i så fall att tvätta dina kläder? Jag ber dem att tvätta mina kläder. Och du vet inte om du har gjort det just den här dagen? Nej, precis. Men det är vanligt förekommande att du ber att tvätten är full när du tvättar. Ja, precis. Ja. Mm. Han sa ju nu i alla fall i tingsrätten här att hon tvättade familjens kläder. Mm. Har du sett om någon annan har lagt ner någon annan plagg i din smutstvättpåse? Nej, jag har inte sett. Jag skulle ha konstigt om någon gjorde det också. När du blir... Jag uppfattar inte det sista du sa. Nej, ingen har lagt ner sina kläder. Alltså någon annan... Utom familjen har lagt in sina kläder i tvätten. Ja, så vitt du har sett. Ja. Du har inte sett att någon annan har lagt... Jag har inte sett, nej. När du satt anhållen fick du veta av polisen då att han också satt? Jag fick veta det, ja. Och hur fick du veta det då? Sa polisen det i förhör till dig? Polisen sa det i förhör att ja, din syster sitter också här. Mm. Sen ser vi också att du lämnar bostaden då med, genom att gå ner för trapporna. Och sen hoppar du in i en bil och ska åka till Malmö. Och ni blir blir ni stoppade av polisen? Precis utanför parkeringen blev vi stoppade. I ditt område alltså? I mitt område, ja. Mm. Och sen åker ni till Malmö sen då? Du och kompisen? Vi åkte till Malmö 10 minuter efter. Han skulle bara köra en vän till... stan, någon annat område till stan. När hade ni planerat den resan? Vi hade planerat den när jag var på väg hem. Okej. Mm. Och varför tar du sa att du hade bråttom, varför tar du tar trapporna? Alltså hur är det, åker du hiss eller tar du trapporna? Jag brukar nästan aldrig ta hissen ner. Det går för sig. Jag går alltid ner för trapporna. Nu säger åklagaren då i anklagelsen mot dig att du har känt till att just då Gabriel och Mahmoud har gjort någonting, något brottsligt, och du har sagt till att deras kläder ska tvättas. Om jag börjar i första ledet, när killar kommer hem till dig, vet du att de har gjort någonting då? Nej. Du har inte sett till eller sagt att kläder ska tvättas? Nej, absolut inte. Och sen har du åklagaren i andra hand sagt att du borde ha fattat att de hade gjort någonting. Svårt att fatta om någon har... Alltså vi säger till exempel någon har gjort ett brott och om inte personen berättar själv eller... Alltså om man inte frågar eller någonting sånt, det är ju svårt att fatta om någon har gjort någonting. Och ingen har sagt någonting, det var vanligt prat sa du. Och ingen har sagt någonting, nej. Och det var hallå tjäna läget och sådär. Ja, precis, det var hallå tjäna läget som... Primecrime.se ja. Räcker det så, tack? Tack, jag tror att vi tar en paus nu, 20 minuter.